Pa i tālāk. Vai telefonā redz? Hej Daniel, är du i Huddinge nu? Nej, jag är inte i Huddinge. Då så, jag och Ditta, vi är fullkomligt redo till att prata med er och vi vill bara meddela att vi väntar på ert telefonsamtal. Okej, så hur blir det då idag? Från Haninge, ja. Ja, det som kommer undan där och jag bara pratar lite grann med dig kring sina... Ja, ingen utredning, men bara hör sig, jag har ingen inställning. Ja. Det ena. Och så är det gott när man är till Lättland, förstår jag. Yes, det gör jag. Ja, så går det råd och vill upp och så förmodar att han får komma hem till Lättland. Precis. Ja, just det. Och just det, Lättland, låt Haninge ringa upp dem lite stund och först och titta runt och så kan jag ringa dig. Ja, men... Varför är du i Huddinge och varför kommer de från Haninge ringa? Hur blev du? Jag är inte Huddinge, jag är inte Haninge heller. Okej, men hur kom... Det är så stort Haninge som handlar i det här frågan. Okej, och vad gör du i Huddinge då? Jag har ingenting i Huddinge, jag tror att du har varit på Huddinge då. Aha, jag måste ha hört fel då. Jag trodde det var... Ja, jag checkade mig. Det är yes. Så du är alltså i Haninge? Nej, jag är inte i Haninge heller, jag är på kontoret. Ja, du är på kontoret. Okej, så du kommer inte närvara i telefonsamtalet? Nej, för de ska inte ha någon utredning utan att prata lite. Då så. Det är ingenting som gör det själva. Och då kommer de bestämma när själva utredningen kommer bli. Och kommer det bli några alternativa frågor då, eller? Eftersom jag har två arbeten nu så kommer jag inte kunna göra det. Jo då, du måste göra det. Men kanske någon dag, väldigt hastigt. Ja, det får se. När man pratar med Haninge så kan vi komma fram till någonting där. Hur det blir mest. Det får se att det är mycket betraktigt, ja. Ja. Men ska de ringa två eller? Ja, men de kommer ringa runt två tiden i alla fall. Jag skulle tro att de ringer runt en natt och du kommer ihåg. Yes, okej, men jättebra. Då så. Yes, hej. Ja, ser du. Så han är ju inte där. Lite annorlunda. Ja, de kör ju sina... enkla versioner. Men det är klart. Det kommer att behövas åka till Sverige, det är klart. Eftersom det ska bli någon utredning sen. Det är redan en utredning. Det här är utredningen. Så när de ringer dig, då är det del av utredningen. Mm.